Jag har ändrat livsstil totalt och det hoppas jag kan vara ett gott råd till er också. Jag löptränar, jag simtränar, jag cykeltränar, jag äter bara ekologisk mat, närproducerat. Jag snusar icke, jag röker icke, jag dricker icke. Det är bara en liten sak jag brottas med nu och är att jag ljuger så in i helvete.